Ja, mitt namn är som framgår här Tore Skärsten och jag är pensionerad professor från Göteborg. Och efter man blir pensionerad så får man inte arbeta i Sverige längre. Så att jag fick ju lägga min verksamhet till annorstädes så har varit forskningshandledare och är delvis fortfarande vid Columbia University i New York. Och där är man mycket intresserad av den här typen av medicin, det kan jag tala om. Ett oerhört stort intresse. Ja, det jag ska diskutera med är inflammation som orsak till våra många folksjukdomar. Och de jag då avser är i första hand metabola syndromet med fetma eller obesitas, diabetes typ 2, åderförkalkning, hjärtinfarkt, stroke, tumörsjukdomarna och även nu demenssjukdomarna. Alla de här sjukdomarna har ju faktiskt ökat i frekvens. Det är lite tveksamt hur det är med tumörsjukdomar, men det finns en viss ökning. Och det har naturligtvis att göra väldigt mycket med livsstil, hur vi lever, och det har med vad man kan säga med epigenetiken. Vårt genom är, som ni vet, om vi jämför med schimpansen, så är 98,5% identiskt. Men vi är olika, vi är inte som schimpanser, som regel i varje fall. Och vi är också inbördes olika, och trots att vi har ett gemensamt genom. Och det beror på epigenetiska eller epigenomet, som är bryggan mellan omgivningen och vårt arv, våra gener. Och den bryggan betyder oerhört mycket för dessa sjukdomar. När vi säger livsstil, ja, vad är det som har hänt? Ja, rökningen spelar naturligtvis en väldigt stor roll, det är ingen tvekan om det. Och vad beror det på? Ja, det beror på något som Marie Curie tog reda på en gång i världen, att tobaken innehåller ett radioaktivt ämne som heter polonium-210. Det är en alfastrålare, alltså kortstrålande radioaktiv substans, och som skadar DNA. Att den är kortstrålande innebär att i första hand är det lungcancer, därför man drar in röken den vägen, och polonium lyser sedan upp i blodet och utsöndras via njurarna. Så även där har vi nu ökat njurcancer, och blåscancer har ökat oerhört mycket under den period som vi ägnat oss åt rökning. Självklart är det så att epigenomet är alltså bryggan mellan omgivningen och våra gener. Och vad är då omgivningen? Ja, det är i första hand det vi sätter i oss. Kosten spelar en oerhört stor roll. Och det är undervärderat till en milda grad i den internationella medicinen och kanske i synnerhet i den svenska medicinen. En annan del av omgivningen är ju hur vi lever på annat sätt. Fysisk aktivitet hörde vi i förmiddags att det är en viktig del, och man kan också ordinera det. Hur kan det påverka då våra sjukdomar? Ja, den fysiska aktiviteten den gör jag med viss energi, men förhållandevis lite. Ska man kompensera vad man sätter i sig på frukosten får man faktiskt springa cirka 5 kilometer. Om det är inte många som gör. Men det händer andra saker. Det är nämligen så att när man är fysiskt aktiv så frisätts ett hormon ifrån skelettmuskulaturen, ett hormon som heter irisin. Och detta irisin, därför det är den grekiska namnet på budbärskans gudinna, budbärskans gudinna Iris. Och därför fick det här hormonet namnet irisin, ett budskap från muskeln till resten av organismen. Och vad händer? Jo, den påverkar fettväven så att den får mera mitokondrier, blir mer energirik och gör av med mer energi. Och det gör att fysisk aktivitet ger irisinutsöndring som i sin tur gör att man gör av med mer kalorier. Mer än vad man springer bort, utan det är irisin som påverkar. Och intressant nog, vi hörde nu i förmiddags att det kanske skulle finnas en medicin som ersätter fysisk aktivitet. Ja, det är på väg. Man vill använda irisinet för att göra en medicin så att man kan få den vita fettväven att gå ut i brun fettväv som innehåller mycket mitokondrier och gör av med mycket energi. Det är naturligtvis bara ett exempel. När det sen gäller sambandet mellan inflammation och sjukdomar. Det första sambandet som man noterade var faktiskt mellan inflammation och åderförkalkning och hjärtinfarkt. De första som visade detta var Carl von Rokitansky och Rudolf Virchow. Och de skrev i slutet på 1800-talet om att åderförkalkningen är en inflammatorisk sjukdom. Och Virchow kallar detta för end arteritis obliterans eller end arteritis deformans, för att betona att det här är inflammation. Rokitansky och Virchow, de var inte ensam om en sak.
Rokitansky sa att inflammationen är sekundär till åderförkalkningen och Firfus sa att inflammationen orsakar åderförkalkningen. Vem har fått rätt, tror ni? Jo, Firchow har fått rätt. Inflammationen ligger bakom utvecklingen av åderförkalkning. Jag ska gå in på det lite närmare sedan. Men det är oerhört intressant att det förhåller sig på det sättet. När det sen gäller de andra aktiviteterna eller sjukdomarna, tumörsjukdomar och demenssjukdomar, så har det först under senare år kommit fram detta starka samband mellan tumörsjukdomar och inflammation. Vi känner till de här papillomavirus och så vidare och magsäcksbakterier och så vidare som kan ge upphov till cancer. Men det är inte bara det, utan det finns andra inflammatoriska reaktioner som ligger bakom utvecklingen av cancer. Så sent som för 14 dagar sedan kom det en väldigt fin artikel i den utomordentligt kända och betydelsefulla tidskriften PNAS. Det är alltså Proceedings of the National Academy of Sciences i USA, den tidningen, som visar att det finns en genaktivitet som orsakar inflammation som i sin tur ger DNA-mutation och som nästa steg utvecklar cancer. Och det är alltså en publikation som är alldeles färsk, men den konfirmerar vad man tidigare visste. Men det är i och för sig intressant. När det sen gäller Alzheimer så vet man ju också att inflammationen spelar en oerhört stor roll. Även där kom det nyligen ett arbete faktiskt från Island som har ett utomordentligt molekylärbiologiskt laboratorium. Där de visar att det finns också en gen som man kallar för FTO-genen som stimulerar inflammation som ligger bakom bland annat Alzheimer. Sen finns det andra mekanismer där också, men jag ska inte gå in på det. Nåväl, ska vi se om jag trycker på rätt knapp. Ja. Innan jag går in vidare på de här olika sjukdomarna så vill jag tala om att inflammationen kan man dela in i olika klasser. I det akut inflammation, kronisk inflammation och systeminflammation. För att börja med den akuta inflammationen som är naturligtvis oerhört väsentlig, så beror den på att man aktiverar det medfödda immunsystemet, det så kallade innata immunsystemet. Och den aktiveringen beror på ett stimulus. Ett sådant stimulus kan vara bakterier till exempel förstås, det blir en inflammation. Det kan vara virus, men det kan också vara en skada. Om vi ramlar i trappan här så kan vi få en skada som ger en inflammation. Och då frisätts det en massa substanser som aktiveras av det här och som sen ger upphov till den inflammatoriska reaktionen. Det är så att den akuta inflammationen, den upphör i princip när stimulus försvinner. Och om inte den försvinner så går det över i en kronisk inflammation som är betydligt mer allvarlig. Vilket vi har till exempel vid fetma. Obesitas, det är en kronisk inflammation. Jag ska återkomma till det. Hur kan det nu inflammationen stoppas? Ja, det sker genom leukotriener. Det är alltså en produkt av arachidonsyra som omvandlas till prostaglandiner och sen vidare till lipoxiner som stoppar upp den inflammatoriska reaktionen. Men än viktigare är att en metabolisering av fettsyran omega-3 ger upphov till något som heter protektin eller resolin som helt enkelt initierar apoptos, det vill säga programmerad celldöd. Då programmeras de här vita blodkropparna, hela de aktiva och makrocyterna till självdöd, så att säga, det är en apoptos. Och på det sättet bromsas hela den här processen upp. Om det inte gör det utan det går över en kronisk inflammation, då tänder man också upp den adaptativa immunsystemet i helt andra celler. Det blir till exempel T-celler och det blir dendritiska celler som vi tilldelade Nobelpris förra året kring till exempel, som då aktiveras. Och sen kan detta fortgå, och vi har det vid vissa sjukdomar, som jag sa, till exempel vid obesitas, det är en kronisk inflammation. Än värre är naturligtvis när det blir en systeminflammation, för då engageras hela kärlsystemet. Allting blir engagerat vid den typen av inflammation. Vad har vi då för tecken på, kardinaltecken på en inflammation? Jo, det här går tillbaka ännu längre tiden. Det är faktiskt Celsus som leder 30 år före vår tidräkningsbörjan till 38 efter.
någon gång under den tiden så beskrev han de här kardinaltecknen. Smärta, dolor, kalor, rubor, tumor. Det är de fyra tecknen som Celsus redovisar för. Alltså smärta, hetta, rodnad och sunnad. Ja, vad beror detta på? Ja, det beror på att när de här cytokinerna, alltså signalsubstanserna från den inflammatoriska reaktionen, börjar verka så påverkar det även plasma, alltså även vårt blodflöde. Och där aktiverar det ett ämne som heter bradykinin eller bradykininer, som i sin tur ger en vidgning av blodkärlen, framförallt kapillärerna. Och då får man ett ökat blodflöde som ger hettan och också ger rodnaden som ingår som del i detta. Vad sen bradykinin också gör, det påverkar genomsläppligheten av cellmembranen, av kärlen. Alltså permeabiliteten förändras. Och då får man ett utflöde av plasma och de vita och andra blodkroppar till det inflammerade området. Och då får man svullnaden, tumor. Sen det här sista begreppet funks att läsa. Det var Galenus lite längre senare i tiden, fram i tiden, tog fram detta. Det är att naturligtvis när den här inflammationen sätter fart med alla de här cellaktiviteterna och cytokiner och andra signalsubstanser, så får man ett funktionsbortfall i den delen. Och är det då en lokal inflammation så kan det ju vara acceptabelt, men om det går över i en systeminflammation då påverkas alla kroppens organ och det brukar sluta med att vederbörande avlider. Det vi väl känner är ju sepsis när det är en bakteriell orsak. Det blir en generell effekt på både lever, njurar och så vidare. Alla organ påverkas av den kroniska inflammationen. De markörer, de här cytokiner jag nämnde om som är aktuella, det är först interleukiner. Och det finns interleukin 1 upp till interleukin 18, jag ska inte gå in på alla dessa. Men interleukin 1 och interleukin 6 är proinflammatoriska. De initierar och sätter fart på inflammationen. Medan till exempel interleukin 10 som också finns i fettväv och annat, den bromsar inflammationen. Så det finns både och i de här signalsubstanserna. Och det är ganska naturligt att det är så, för inflammationen är kroppens sätt att reagera på en skada eller en invasion för att reparera. Och då krävs det både att man förstör med inflammationen men att det också blir en reparativ effekt. Och då kommer interleukin 10 in, som jag nämnde till exempel. En annan mycket känd markör är TNF, eller tumor necrosis factor, alfa, TNF-alfa. Den kallas också för kakexin. Och det beror på det att den medverkar mycket starkt i utvecklingen när vi har en cancersjukdom. Patienterna avmagrar, de blir kakektiska. Och där spelar kakexin en väldigt stor roll i detta. Därav namnet, och det är identiskt med TNF-alfa-kakexin. Sen nämnde jag leukotrienerna, och det är framförallt prostaglandiner och lipoxiner. De är med i avslutningen av inflammationen. Alltså. De är otroligt viktiga markörer på att nu håller på att slockna den här hettan, den här inflammatoriska processen. Sen C-reaktiv protein, ja, vad är det? Jo, det är ett protein som levern huvudsakligen tillverkar som en effekt av interleukin 6, den här signalsubstansen. Och interleukin 6 är en väldigt viktig markör. Den markerar bland annat insulinresistens. En typ 2-diabetes har man interleukiner som uttryck för den inflammationen. Och man har det vid i stort sett alla inflammatoriska processer. Det är en väldigt viktig markör, interleukin 6. Liksom TNF-alfa och kanske framförallt C-reaktiv protein. Det man använder i kliniken idag är framförallt C-reaktivt protein. Det är lätt att mäta i och för sig. Och det är, som är ganska typiskt, är att det är väldigt svårt att enas om vad är normalvärde. Ni vet ju det att normalvärde ändrar man successivt. Typexempel är bland annat detta med kolesterolvärden i blod. Om vi går tillbaka 30 år så var det 8,5. Men då sålde man för lite statiner. Då sänkte man det till 6. Och då sålde man fortfarande för lite statiner och sänkte man till 5. Och vad är det idag? 4,5.
Men man säljer inte tillräckligt, så jag tror att man kommer att sänka medelvärdet, eller normalvärdet, även en gång till ytterligare. Om man ska ge det till barn framförallt, för det vill man ju göra. Helst i dricksvattnet. Det är klart att de tjänar mycket pengar på, även om folk dör fortare. Men de lever tillräckligt längre för att köpa statiner. Det är ju tyvärr bara så. Nåväl, om vi nu går in på de här sjukdomarna, det metabola syndromet. Jag tänker fokusera framförallt på detta, därför att tiden kommer inte att tillåta att jag går in på allting annat. Fettväven, den vita fettväven, det är ett hormonellt aktivt organ. Tidigare så fick man för sig att det här var något, en lagerlokal där man lagrar upp energi som man kunde använda under förutsättning att man inte fick socker i sig, för då tog man hellre det i kroppen. Men så enkelt är det inte, utan fettväven är ett aktivt hormonellt organ. Och där produceras en massa både hormoner och signalsubstanser. Leptin är ju känd. Leptin, det är grekiskan för, det betyder smal helt enkelt. Och vad är leptin? Jo, det produceras i fettväven och är ett mättnadshormon. Det dämpar hungern och är därför, det är därför har fått namnet smal. Leptin, och det är ett viktigt hormon i sig. Sen har fettväven också aktivt adiponektin, TNF-alfa, och interleukin 1, B har sagt, och interleukin 6 och även upp till 10. Sen finns det ett väldigt viktigt hormon, eller protein ska jag säga, i fettväven som heter angiopoietin likt protein nummer 4. Det är märkliga namn på allt det här, men det har jag alltså. Och varför är det intressant? Jo, därför detta angiopoietin liknande protein nummer 4. Det påverkar hela glukosomsättningen. Det påverkar insulinkänsligheten så att den ökar, och den påverkar känsligheten för leptin så att den också ökar. Och vid typ 2-diabetes så har vi mycket låga nivåer utav just detta hormon, angiopoietin, liknande protein typ 4. Och det har lett till det att man har tänkt sig att det här borde vara en idealisk medicin för typ 2-diabetes. Att ge angiopoietin, men tyvärr som när det gäller allting i den här vägen, när det gäller läkemedel och liknande, så har det biverkningar. Och angiopoietin, protein liknande hormonet 4, det har effekt på tumör. Det stimulerar tumörbildning väldigt kraftigt. Och det dessutom stimulerar spridning av tumör. Man har gjort väldigt många försök på framförallt råtta, men även andra djur. Och visat att det här, när man, de nivåer som man kan ge som läkemedel, så får man omedelbart effekt på tumörbildning och tumörspridning. Så att än så länge har man inte vågat, och jag kan förstå det. Även om det kunde vara lockande för något läkemedelsföretag. Men än så länge har man faktiskt undvikit detta. Men det här är väldigt aktiv hormon. Och det är det som kan ligga bakom då att vi utvecklar typ 2-diabetes. Om inte fettväven kan producera detta hormon, så är risken för att det utvecklas typ 2-diabetes väldigt stor, på grund av att insulinresistansen ökar. Och vad händer då? Jo, vid en inflammation, som där man har aktiverat det innata eller det medfödda immunsystemet, då bromsar det syntesen utav detta, denna substans, detta protein. Och där har vi sambandet mellan fetma och inflammation och typ 2-diabetes, som ökar så dramatiskt i det här landet. Ja, i hela världen faktiskt, så ökar detta. Och det där är naturligtvis en rätt intressant historia, och man kan betyda att vi så småningom hittar vägar till att lösa problemen. Vad är det då som initierar? Vad är stimulus för att det blir en akut inflammation vid fetma? Ja, först ska jag säga att skillnaden mellan intraabdominellt, alltså bukfett på insidan av bukhinnan, och på utsidan subkutana fettet, är nästan tiofaldigt högre hormonaktivitet i bukfettet än vad det är i det subkutana fettet. Det är det som gör att bukfettet är en indikator på risker för många sjukdomar. Därför det är en sån enorm skillnad på aktivitet när det gäller just de här
frågorna, även poetin till exempel. Så där finns då ett klart samband mellan fetma, bukfetma och de här sjukdomarna. Vad som är viktigt i de här sammanhangen, det är naturligtvis de här cellerna som är aktiva. Och även då CRP som en indikator, inte bara på inflammation utan också på risken att få en hjärtinfarkt. Även interleukin 6 är en mycket kraftig indikator på risken. Och den är betydligt större än vad till exempel kolesterolnivåer är i blodet som indikator på risk. Då är det ju CRP. Och som sagt, normalvärdet på CRP, jag nämnde inte var man har hamnat, men det har varierat lite grann. Oftast i Sverige säger man att det ska ligga under 8. Men de som är kunniga på det här området säger att det är åt helvete för högt. Det ska vara 1. Då kan vi säga att då är man nere på en rimlig risknivå. Om man är nere på 1, kanske 2. Men definitivt inte mer än så. Om vi då tittar på utvecklingen av ateroskleros, hur detta går till. Ja, det är också väldigt omdiskuterat. Ingen har väl kunnat undvika att höra mycket om det onda kolesterolet. Ett genialt begrepp av läkemedelsföretagen. Det finns något som kan skrämma mer människor. Det onda kolesterolet har du för mycket av. Herregud, man går hem och gråter. Och sen finns det då, gudskelov, det goda kolesterolet. HDL. Vad det nu gör för nytta. Men det här är ju ytterst anmärkningsvärt, detta med det onda och det goda kolesterolet. Nu är det så att hur kolesterolet fungerar i organismen är mycket beroende på kosten. Och det onda kolesterolet är det som för kolesterol från levern ut till vävnaderna. Och vävnaderna kan inte överleva utan kolesterol. Varje cell är helt beroende av kolesterol. Och i huden tillverkar vi D-vitamin när vi får lite UV-strålning. Det utgår ifrån kolesterol. Så kolesterolet har en oerhört central betydelse för överlevnad. Men sen finns det ju, och det är det som startar det hela, bortsett från en galen amerikan som heter Ansel Keys, men honom kan vi glömma för ögonblicket. Men det var ju så, det gavs ett Nobelpris för att man hittade receptorer till LDL till exempel, på cellerna som kan ta upp kolesterol. Om de receptorerna, det var det de fick Nobelpris för, att när de är skadade, då kan inte cellerna ta upp kolesterol. Och då mår inte patienten bra. Det är alltså den så kallade medfödda formen eller ärftliga formen av hyperkolesterolemi. Och då är det skadade receptorer. Och det är en helt annan sak. Då kan inte cellerna ta upp och då mår de inte bra. De blir otäta cellerna, de släpper igenom substanser på ett helt annat sätt och utgör en enorm risk. Så att det är en mycket speciell sjukdom som har väldigt lite med åderförkalkningen i övrigt att göra. Vad är det då som startar den här inflammationen i kärlväggen? Ja, det finns ju naturligtvis många hypoteser om detta. Men den som man nu accepterar i stort sett generellt, det är att det beror på hur stora de här lipoproteinerna är. Framförallt LDL-lipoproteinerna som transporterar kolesterol från levern ut i vävnaderna där det ska tas upp. HDL transporterar tillbaka. Om det är de små täta partiklarna av LDL, så har de en hög affinitet till att fästa på glykokalix, det vill säga det lager som utkläder varje kärlvägg. Och när de fäster där så blir det en lokal reaktion, därför att LDL med de små partiklarna är ofta oxiderade. Och vad betyder det? Jo, en oxiderad molekyl har oparade elektroner i sitt yttre skal. Då skäl den elektronen från omgivningen, då blir de fria radikaler. Så blir det en kedjereaktion. Det är vad som händer i kärlvägen när oxiderade små LDL-partiklar fastnar i glykokalix. Då startar en inflammation där genom ett så kallat oxidativ stress. Det är alltså det här beroende på att det fungerar som fria radikaler. Och då utlöses en massa aktiviteter förstås. Bland annat så bildas det någonting som kallas för VKAM och ICAM. Ja, vad står det för? Det finns inga bra svenska namn på det, utan VKAM, det står för Vascular Cell Adhesion Molecule. Och det innebär att det är en molekyl som har affinitet till att fastna på kärlväggen.
Och då tar det upp kolesterol och LDL-partiklar och som sedan slukas av makrofager som går in i kärlväggen i cellerna och bygger upp det här, vad vi kallar för ett aterom. Och ICAM, det är det interstitiella cell adhesion molecule, för att det inte bara går in genom ytterlagret i glykokaris utan möjligen tränger in i cellen. Och de visade att de följer med den inflammatoriska reaktionen, VCAM och ICAM, och innebär ett upptag i vägen av kolesterol. Och så har hela den här historien satt fart naturligtvis. Hur får man då de små, hårda, täta LDL-partiklarna? Ja, det är lätt. Det är bara att äta kolhydrat. Så sätter jag ett socker så får ni sådana molekyler omedelbart. Och detta är mycket vackert visat utav den första som visade detta heter Austin och medarbetare. Sen var det en annan som heter Kraus som har gjort väldigt fina studier. Nu får jag signal på att jag snart ska sluta. Ska jag... Ja, tyvärr, för det finns en helt ny hypotes för detta går till. Som en forskargrupp vid MIT, Massachusetts Institute of Technology, jag tar fram. Den är så ny så att jag hinner inte ta den för den är rätt omfattande. Men den är faktiskt fascinerande. För den förklarar både problemen med fetma, med arteriosklos, hjärtinfarkt och stroke och typ 2-diabetes. Men den får vi ta en annan gång. Vi ska ha funderat på att ha en inflammationsdag längre fram i tiden också. Men det är spännande. Ja, men tyvärr så hinner jag inte med den. Och då tackar jag för mig för att lämna resten till frågor. Jaha, det var ju intressant. Får vi några frågor nu? Så, nu ska vi se. Då ska vi komma med en mick där. Karin ska fixa den. Den ja, och så där nere. Elsa, var det inte du? Ja. Jo, när du säger kolhydrat. Gäller det generellt alla kolhydrater eller finns det någon skillnad mellan olika slags kolhydrater? Har man sett något sånt? Nej, det skiljer lite i hastighet men annars är det i princip samma effekt. Och det har att göra med insulinvariationen. Okay. Och det påverkar omedelbart detta. Så att det egentligen spelar ingen roll om det är en råbulle eller en vetebulle, det blir samma effekt. Det är bara det att vetebullen går lite fortare. Ska vi se där? Jag undrar om det finns något positivt med de små täta LDL? Inte vad jag känner till. Det finns inte visat. Jag tror jag följer litteraturen ganska detaljerat. I stort sett varje dag, jag vill säga. Men jag har ännu inte sett en enda rapport som har sagt något positivt om de små täta LDL-partiklarna. Ja, jag har en tanke angående Barry Sears tankegångar i USA om silent inflammation. Ja. Och hans fiskolje. Ja, silent. Det är ju ett begrepp och kanske inte så mycket mer. Men jag menar, du kan ha rätt inflammatoriska processer som är av kronisk karaktär som inte ger några symptom. De kan man naturligtvis kalla för silent inflammation. Och att vad man kan avläsa det på, det är så fall på CRP-nivåerna som ligger uppe i de här utan att ge några som helst symptom. Men har du CRP-nivå på 10-12 så går du kanske och gömmer på en silent inflammation. Är det bra eller? Ja. Okej. Okay. En sista fråga kan vi släppa. Där. Ja, då undrar jag om den här bekanta LCHF-kosten då, är det den du rekommenderar? Ska vi ta bort alla kolhydrater, även rotfrukter? Det finns ju typ quinoa och såna här saker som innehåller... Ja, jag tar inte ställning till de här olika kosterna som är reklamkost, håller jag på att säga. Men om man tittar på LCHF-kosten så är det väldigt svårt att hitta något väldigt negativt.
Vad den innebär i princip är att den är lite ketogen. Och ketogen kost kan vara väldigt betydelsefull vid bland annat Alzheimer. Av den enkla anledningen att idag kallar man Alzheimer i USA för diabetes typ 3. Jag vet inte om ni har hört det. Och varför gör man det? Jo, därför att det är nämligen så att i hjärnan finns det också insulin. Men vid Alzheimer är insulinnivån väldigt låg. Och det ligger bakom försöken att behandla Alzheimer med inhalation genom näsan med insulin. Effekterna än så länge har varit rätt så små. Men det hänger ihop med det här. Och då är det så att det sägs ju alltid att hjärnan är helt beroende av glukos för att få sin metabolism tillfredsställd och energiförsörjning. Det är ett gammalt begrepp. Och det ligger väldigt mycket i det i för sig, men då behöver man insulin. Och är det så att man då har en låg insulinnivå i hjärnan, vilket man har i Alzheimer, så kan man inte ta upp socker. Men ketonkropparna, som de trivs alltså utmärkt med, behöver inte insulin för upptag. Och det är därför det nu finns en massa studier på ett få patienter, gubbevars, där man har lyckats bryta Alzheimer-utvecklingen med ketogenkost. Men då är det en extrem ketogenkost. Och innehåller bland annat kokosolja, är väldigt viktig del av de här mellankedjelånga triglycerider och så vidare. Så att det finns massa sådana studier på gång.